Om en halvtimme kan ni se vårt samhällsmagasin Kalla fakta här i TV4. Där ska vi ikväll dels få följa polisens arbete i kampen mot barnpornografin. Och dels ställer Jannike Björling upp för första gången på mycket länge i en TV-intervju. Jag hör hennes historia om den mycket omskrivna kokainhärvan. Men nu först ska vi se hur det går för Tobias och Merinda när de efter varsin olycka får hjälp av SOS Alarmering. SOS presenteras av Skandia. Kan jag få adressen igen? Vi är på väg. Tack. Tack. Hej och välkomna till SOS. Tobias och hans familj bor i skånska Åhus. Bara 2 minuter från Ripabanan där man kör motocross. Hela familjen är engagerad. Tobias och hans yngre bröder kör och tävlar alla tre. Eller rättare sagt, de gjorde det. Då har vi ett nytt träningspass, Tobbe. Jag ska bara gubba ut dem. Jag vill gå in och fejka så länge då. Ja, jag vill ha lite läsk, Marvin. Det var som en vanlig söndag som brukar vara i vår familj de sista åren. Och Per skulle köra iväg med 2 grabbarna och träna lite på banan. Så jag var hemma och lagade middag. Kör vi träningspass nu, Tobbe? Ja. Kör vi långt och sansat? Vi kör inte så länge då. Nej. Tobias, han skulle vara ute och köra träningspass. Medan han körde ut så gick jag ut på en flaggpostering. Så man måste stå ute vid hoppen för att inte det ska hända några olyckor. Det är en ganska tuff sport, så att det händer att de vurpar ju. Men man är inte orolig nu för att man har åkt in 5-6 år ju. När jag kom fram så tror jag han hade bitit av sig tungan för det var mycket blod och det hängde ut vid munnen. Och så jag förstod att det var en allvarlig olycka. Man blev chockad. Jag sticker hem och hämtar morsan. Han fixar inga problem.
vi bor ju bara 1 kilometer från banan ju. Så att jag tänkte jag åker hem och hämtar Peja från en undersköterska så att hon kan hjälpa till med det uppe. Hej, jag måste ut på banan. Vad säger du? Jag har samma slag som läppen. Man intalade sig att det inte hade hänt något allvarligt egentligen, men Per sa en spräckt läpp, men det blev jag ju snabbt varsom att det var värre än så ju. Vad har hänt? Han har slatt sig i kinderna. När jag såg hur han såg ut så tänkte jag att han kommer ju aldrig att se normal ut efter detta. Alltså. Han såg ju fruktansvärd ut. Hela ansiktet var ju helt sönderslaget ju. Nu kommer ambulanserna. Man blev väl kanske lite lugnare när ambulansen kom och Sten har satt ju nål på honom och gav lite smärtstillande. Vi kontrollerar ditt blodtryck också, Tobias. Ja, när Tobias väl kommit in på vårt chockrum som vi kallar det, där vi tar emot alla som kommer in akut, så blödde han så pass mycket så att det var problem med andningsvägarna. Så därför inledde vi behandlingen med att söva ner honom och, som vi säger, intubera, det vill säga stoppa ner ett rör i luftvägarna. Och sedan fördes han då till vår röntgenavdelning. Där är ju en ordentlig fraktur i underkäken med en påtaglig felställning. Ja, just det. Det är faktiskt en stor springa där. Det är en stor springa där, ja. Fotpinnen på motorcykeln hade träffat honom rakt här och tryckt in hela käkhålans framvägg. Även krossat käkhålans väg in mot näsan. Den hade tryckt in ögonhålaranden en dryg centimeter. Dessutom var det skador ner genom käkutskottet och ett par tänder var borta och hela gomplattan hade gått av. För att komma åt och arbeta med Tobias och hans skador på rätt sätt så måste man få bort de här tuberna vi stoppat ner för han skulle kunna andas. Och då inleder vi ingreppet med att göra en så kallad tracheotomi, det vill säga man gör ett snitt över luftstrupen och öppnar den samma och sen lägger man ner ett rör som han sedan andas igenom och som man även söver honom igenom och kan då ta bort de rör som har suttit in via munnen och så är andningen helt frikopplad från skadeområdet. Ja. När Tobias hade gått igenom röntgenundersökningen och man var klar över att det fanns ett komplicerat system av käkskador så blev vi kontaktade för att tillsammans med Christer då lägga upp behandlingsplanen för Tobias. Vi började då kirurgin med att fixera skadorna i hans underkäke och det gör vi med att först frilägga frakturerna i sin helhet. Vi borrar hål in i käkbenet. Sedan för att fixera de lösa frakturändarna till varandra så tillpassar vi små plattor i titan. Och fixerar de här plattorna med titanskruvar som då läker väl in i benvävnaden. Sedan hade han också näsfrakturer, det vill säga brott på näsbenet. Det behövde vi också korrigera och det gjorde vi med att sätta plattor på utsidan av näsan och sedan ståltråd rätt igenom som bands över plattorna, bland annat för att hålla ögonvinkeln på vänster sida på plats.
Hela natten när Tobias blev opererad var ju en mardröm. Men Christer Folin ringde ju ett par, tre gånger under natten och berättade vad de gjorde och hur det gick. Och då uppskattar man ju jättemycket ju. Tobias kom in på eftermiddagen och vi var färdiga någon gång efter midnatt. Och det kändes bra. Sedan är det ju så att man blev väldigt svullen efteråt och det gjorde ju också att mamman var väldigt rädd för att träffa honom. Morgonen efter operationen så skulle jag åka upp själv först och hälsa på Tobias på intensiven. Det var med tunga steg man gick dit och ja, man var ju rädd och så. Och, alltså, vi trodde ju han var oigenkännlig alltså. Jag ville knappt gå in där och titta på honom. Men som jag sa igår så kändes det bra när vi hade slutat. Mm. Mm. Och han är ju svullen, men inte mer svullen än du känner igen. Det såg inte så farligt ut egentligen. När man kom upp och såg han i sängen. Och då släppte ju chocken så man började ju gråta och reaktionen kom väl då egentligen. Vi följer självklart läkningen av en sån här komplicerad käkskada med att göra om röntgenundersökningen efter ett visst antal månader, ofta 6 månader. Och som vi ser på de här bilderna så har det läkt bra inne i benvävnaden. De 2 titanplattorna sitter kvar och de kommer att sitta kvar hela livet för Tobias. Nu 1 år efteråt så är vi fortfarande där. Men det kanske de ska slipa när det gått 2 år. Jag märker inte någonting av det så liksom. Men tack vare läkarna som har gjort ett fantastiskt jobb. Alltså han har sett ut som en getabock. Marie och Göran har 4 barn. Steven, Angelin, Alex och Mirinda. Mirinda har lite svårt att röra sig och därför håller hon pappa Göran i ett fast grepp i handen när de är ute och går. Och ändå hände det här. Vi skulle åka in till stormarknaden i Valdemarsvik och handla och plocka in ungar och allt i bilen och göra sig iväg. Handen och de andra 2 de höll på att slåss lite om vem som skulle hålla mig i den andra handen och bråka som ungarna gör när man ska iväg någonstans. På väg in till affären finns en dagvattenledning och där det borde funnits ett lock, där finns inget. Ja. Mm. Får vi se om vi får gå dit. Aj! Jag känner att du sitter fast. Uppe! Jag hämtar hjälp då. Skynda dig. Du, det var en tjej som har fastnat i röret här ute. Jag får den anpassa dig. Det är genomkall. Är det? SOS 90 000. Jag ringer från Konsumstormarknad i Valdemarsvik. Det sitter fast en tjej utanför här i ett rör. Ja, men det kommer snart hjälp. De har inte ett hjälp, så det kommer snart att ta bort det. Vad, Steven? Ja, jag vet inte, jag tror han sprang in i affären. Och Steven hade försvunnit så vi är tvungna att hitta reda på honom. Och han brukar alltid bli så när han blir ledsen att han springer iväg. Och då visste man att då kan han försvinna var som helst.
sen när jag väl hade hittat Steven så kom de ner från kafeterian och satt barnen som skulle lugna ner sig lite. De fick sitta med kameror och titta på Kalanka eller vad det nu var för någonting. Ja, jag vet att du gör det, Mirinda. De har ringt ut, de kommer snart. Nu börjar det bli mörkt och Mirinda börjar frysa. Sitter du fast? Är det säkert det? Nej, hon har ett ryggmärgsbråck, tjejen. Så att fötterna viker sig uppåt. Du kan inte vika dem något neråt. Så de låser ju som ett V. Ja, då är det tunn att vi inte får ut den då. Jag går för loss den och sitter fast. Hej. Hur långt är det? Jo då, det här är en 10-årig tjej. En av de första åtgärderna vi vidtog var ju att se till att vi kunde jobba under ljus då. En filt vill vi ha hit och vi kan täcka för en sån typ av massa stensplitter i ögonen. Jag kommer för lite. Så här. Det var ju en förhållandevis stark kärl i marken så att då tog vi ju kontakt med gatukontoret. Försöka få ner då en grävmaskin. Använde som måttstock då på hennes ben som då låg fritt så att säga. Och tog till då en 30-40 cm gott och väl. För att därunder då såga av röret. Och under hela den här tiden fick vi då fixera röret. För de här vibrationerna av sågen också gjorde att hon reagerade på smärta faktiskt. Nu kan vi ta och lyfta upp benet här. Hjälp! Håll i. Jag håller i dig. Det är bra. Släpp i taget här. Bra. När vi hade sågat av röret så insåg vi ju ganska snabbt då att det kanske inte var till fördel att vara kvar då på platsen och ta loss foten ur röret. Utan vi bestämde oss för att ta med Mirinda i ambulansen in till vårdcentralen och fortsätta lossdragningsarbetet inne på vårdcentralen. Hej. Vi gör så här, vi kommer att såga av röret, fast en bit nedanför foten. Så, ser du hur snabbt det är nu då? Så, vi kör ut. Hålla igen. Jag tar upp sågen så att den inte tar i benen nu. Kör ut. Jag får loss ett skosnöre i alla fall. Så det ska nog gå. Jag tror jag har fått den. Kör vi. Jättebra. Sådär. Försiktigt och ta några steg. Ja. Sådär. Går de som vanligt? Ja, ser likadant ut som de brukar göra. Ja. Både ambulanskillarna och brandkåren uppe var suveräna. Det fanns ju inte tvekan, inte någon gång, utan hela tiden flöt det på. Från där de kom till de hade fått en henne. Hela tiden. Ska du få en liten björn åt mig? En ambjörn, för de har varit så duktig idag. Vill du ha det? Ja. Först kom jag loss, sen fick jag en läsk, sen fick jag en godispåse, och sen fick jag en nall. Då blev jag jätteglad. Tack.
Har du varit med om någonting som du tycker att vi borde berätta om? Skriv i så fall till oss. Det här är adressen. SOS på liv och död, TV4, 11579 Stockholm. SOS TV4, 11579 Stockholm. I nästa vecka handlar det om hur snabbhet kan rädda liv. Vi ses om en vecka i SOS. SOS presenterades av Skandia.